Hej och välkomna till Macka. Idag ska vi testa latte macchiato. Det är en iskaffe. Får se om den är god eller inte. Och idag så har jag med mig en gäst. Han får skriva kanal. Det har ni han. Han ligger ovanlig kamera, men det ska vi ordna. Vi flyttar på vattnet. Men låt inte att rulla. Låt inte att rulla. Då kör vi den här. Då ska vi inte skött. Och nu har jag som sagt på löjden. Ingen samarbete. Det stås. Då ser gästerna först. Bam. Och jag är själv sen. Här ser jag. Så. Där. Ska vi smaka lite och sen göra ett litet test. Här kan den stå. Vi smakar. Sen ger vi betyg. Från 1 till 10. Ja, den smakar ganska bra. Mycket kaffesmak på den. Så, ja, den är ganska god. Men, ni får jättegärna testa den här och jag ger en 10. 10 av 10 på den här. Jag med. Och han består av 10 av 10. Så, om ni har smakat på den här, skriv det i kommentaren. Lämna en kommentar. Lämna en tumme upp. Och klicka på länken så kommer ni upp i hans kanal. Jag kan också länka hans Twitch-kanal. Det kommer jag också göra. Så, ni får ha det bra så länge. Nu börjar vi nog bli bra med tid. Och med de orden, ha det så bra. Hej då!